Okej, min mysiga promenad fortsätter. Här är vattnet. Och här är lite fina bilder. Här är det fina blommor. Här ser ni i alla fall. Ser det bättre från det här hållet? Oh my god. Och så tittar, om ni tittar upp. Följer med mig och tittar upp lite. Där. Very nice. Och det känns som att det aldrig tar stopp. Liksom, man skulle kunna gå och gå och gå och gå. För det är liksom... tar aldrig stopp helt enkelt. Man vill bara titta på allting man ser. Och tänk att bara sitta här på kvällen. Liksom. För det är restauranger längs hela vägen. Jag tror faktiskt att det var där vi var igår kväll, by the way. Då hade man inte alla hästar hemma, så att säga. Puss och kram, hej.